största. Nu kör vi.
För en fantastisk konsert, och jag ska lova er att vi har fått energipilar. Mina händer svider. Men nu är det så att vi har tänkt att vi skulle bucka upp lite ny energi till er. Så jag köpt lite godis här som ni ska få med. Tack så hemskt mycket. Ni är våra bäst. Nu ska vi gå ut, så ska ni få köpa CD-skivor på den lilla gatan.